Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun, Köpings kommun. I Brottstopp idag, ett bra polisarbete har lett till att ett flertal personer gripits för den senaste tidens bostadsinbrott. Och till min hjälp idag så har jag Andreas Nikitin från Köpingspolisen. Välkommen hit. Tack så mycket. Valborgsmässofirandet börjar vi med. Hur var det? Valborg i år var ganska lugn. Sett till hur det brukar vara på de traditionella valborgsfirande med mycket ungdomsfylla och slagsmål och sådär, så har vi sett väldigt lite av det. Vad tror du det beror på? Jag tror att ungdomarna, de som är ungdomar just nu så att säga, de har inte riktigt den traditionen i sig att det ska vara säsongens första fylleslag på det sättet. Jag tror det är mer baserat på när det är fest någonstans och det finns någon sånt evenemang att gå på. Vädre, kan den ha någon inverkan? Ja, det har det definitivt. Det ser man ju allt som ofta att är det fint väder och varmt så är det fler som är ute och alkoholkonsumtionen ökar, brusningsgraden med den. Ja, inbrotten. Två gripna för inbrott och skadegörelse i Varghedens klubbstuga i Kolsva. Kan du berätta? Ja, det var inkommet larm om att det var ett inbrott i klubbstugan där, och när patrullen kommer på plats så får man tag i så pass bra uppgifter så att man kan inhämta ett beslut om husrannsakan i en lägenhet där man också hittar gärningsmännen och stöldgods. Och därav så vart det frihetsberövande. Men var fick man sådana bra uppgifter ifrån? Det tänker jag inte gå in på direkt här och nu exakt vad som har lett fram till det här. Men många gånger så är det ju så att någon har sett och hört någonting som man förmedlat till polisen. Och sen stärker man upp det med till exempel spår på platsen. Och vad händer nu med dessa personer? Där kommer utredningen att fortgå och man kommer att säkra upp så mycket som möjligt utifrån vad som har hänt, så att det ska vara styrkt utan rimligt tvivel och förhoppningsvis gå till åtal. Samt så har en person gripits för bostadsinbrottet i torsdags, en 27-åring. Kan du berätta lite kring det? Ja, det var en person som kontrollerades av patrull, och vid kontrollen så anträffade man vad man misstänkte var stöldgods. Och när man började titta mer närmare på det här godset så kunde man knyta det till ett bostadsinbrott. Och då fattade man beslut om ett så kallat skrivbordsgripande. Det vill säga man har personen omhändertagen, men sen så visar det sig att det dyker upp fler brottspunkter än vad det kanske var från början. Och då gör man ett gripande fast de redan är omhändertagna. Det är ju 4 stycken gripna till för den senaste tidens bostadsinbrott. Kan dessa personer ha någonting med varandra att göra? Vi tror inte att de på något sätt jobbar tillsammans så. Sen att de kan eventuellt känna till varandra eller vara bekanta, det kan vi inte uttala oss om. Vi tror inte att det här är en liga så att säga som vi har gripit flera olika medlemmar i, utan det är helt enkelt 3 olika grupperingar som begår den här typen av brott. Men hur har ni lyckats komma fram till att det är de här personerna som har gripits nu? Det är ju lite olika i varje ärende. Och det är ju som så många gånger annars i polisens arbete, att man får samla bevis och man får ta in uppgifter av människor som kommer och berättar saker. Och sen så får man fatta beslut om att göra ingripanden och husrannsakan. Men är de här personerna kända sedan tidigare hos polisen? Ja, de samtliga personer som förekommer frihetsberövande har vi haft någon form av kännedom om. Vissa av dem är väl dokumenterade i den här typen av brott. Och personer som vi ser att det är en stor risk att de återfaller i den här typen av brott. Men trots att ni har gripit ett flertal personer så fortsätter ju ändå inbrotten. Det är alltså flera som
härjar. Ja, de som är frihetsberövade nu är ju vad vi brukar kalla för lokala aktörer. Vi tror även att det finns både fler lokala aktörer och så att säga kringresande ligor som begår den här typen av brott. Den senaste månaden så har vi haft över 30 stycken bostadsinbrott i vårt område, vilket är väldigt högt. Och vi ser på tillvägagångssätten att det är olika konstellationer som begår de här brotten. Så jag skulle säga att man kan inte slappna av och blåsa faran över än. Nej. Men jag vet ju att ni har gjort lite iakttagelser där inbrottstjuvarna har försökt att rigga för att göra ett inbrott. Kan du berätta? Det är ju så att de här personerna som gör inbrott i bostäder, de är ju ute efter pengar, guld i första hand. I vissa fall så tar de elektronik och i något fall även sprit och någon päls och sådär. De är inte intresserade av att konfrontera människorna som bor där. De vill inte bli upptäckta och de vill inte hamna i någon form av konflikt så. Och för att kunna säkerställa det så vill de ju helst att ingen är hemma. Och antingen så har de krossat ett fönster och väntat på reaktion. Och utifrån det se, är det någon hemma som liksom kan upptäcka oss? Är det någon som märker det här? Och i vissa fall så gillar man fällor. Till exempel man ställer någonting för ytterdörren. Man sätter en någonting på brevlådan. Och ja, kanske till exempel tar upp barnens leksaker och ställer för ytterdörren. Och har inte de leksakerna flyttat på sig, då vet man att ingen har gått in eller ut genom dörren. Mm. Så det är en sån sak som vi värderar till att man är observant på. Om grannarna är borta, att man tittar till hur ser grannarnas fastighet ut och är det någon som har varit där och riggat någonting. Om man nu ser att det är någon som har varit och riggat, vad gör man då? Ja, då plockar man bort det som är riggat, som om någonting är hemma. Man hänger ut någonting i trädgården, flyttar dit en bil. Man gör någonting som gör det tydligt att här är det inte tomt. Sen ringer man polisen. Vi vill veta när sån här kartläggning och riggning sker. För att vi ska kunna ta med det i våran kartläggning och se vad det är. Mm. Och det får avsluta den här sändningen idag. Tusen tack för att du kom. Tack. Och till er som har tittat på Brottstopp idag, tackar vi för det och ta hand om varandra. På återseende. Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun, Köpings kommun.